Ulrika Hydman Wallin, född i Stockholm länge, länge sedan. Konstfackskolan 4 år. USA 2 år direkt efter det. Och detta tillsammans med Bertil som förde mig ner till glasriket. Min stil, ja den är väl... Den är väl som den är för att jag gör vad jag vill. Eller jag gör det jag tycker att jag vill göra. Och har väl hållit mig väldigt trogen till det jag vill göra. Och uttryckt mig ganska expressivt. Jag är ju väldigt... Jag gillar linjen, den svarta linjen, det svarta i målade glaset. Så jag tog tag i det målade glaset väldigt snabbt. För att där jag hade min keramikverkstad, där var det tidigare ett glasmåleri. Där fanns alla fantastiska färger, så det var ju bara självklart. Så när Erik Rosensson var chef för Kosta, Boda var det väl alltihopa på en gång där. Han ville att jag skulle göra någonting som var romantiskt. Tror att jag var kvinna, det kunde tydligen inte Bertil då, trodde han. Och jag var ingen jätteromantisk typ, jag är ganska direkt och lite... Och det är så ganska kanske kraftfull i det jag brukar göra. Men jag gjorde det för honom och det var väl tur då, för då sa han att nu får du göra vad du vill. Och det fick jag göra då ett tag. Det var då jag gjorde min fina spännande råttskål som satte mig på kartan. Och sen vågade jag göra precis det jag skulle. Så det var en bra start där. Mina tankar kring Mine då var att det här skulle bli det enda glas du behöver. Ett tjockt, kraftfullt, fantastiskt, bra, användbart glas med en tydlig avsändare. Det satte jag ormen i botten. Och UHV. För att ingen, det där skulle kunna vara väldigt lätt att kopiera. Men när jag tänkte hela tanken ut och så ville jag att det skulle vara ett Ulrika Hydman Wallin designat glas som alla skulle veta var det kom ifrån. Jag tänker med åren väldigt mycket på det uppdrag jag har i det här företaget, kan jag väl säga. Men jag vill lösa uppdraget på mitt absolut personliga och egna sätt. Och det är det som är grejen med Kosta Boda varumärke, tycker jag. Att det finns utrymme för konstnärlig frihet. Och de formgivare som nu finns i Kosta Boda varumärke är individer som syns ganska tydligt. Och jag har fått vara den jag har velat vara och den jag kan vara och den jag vill vara också. Genom att jag då har förstått uppdraget, kan man säga. Kosta Boda som varumärke är frihet, fantasi, möjligheter, kvaliteter, samarbete, en skapelseprocess som är ständigt pågående. Hantverken är det viktigaste. Alltså jag är bara en i en stor del. Där jag då ingår som en startare av en produkt. Jag kläcker en idé, sätter det på papper, presenterar det för produktutvecklingsapparaten som finns. Sen går jag ju rakt ner till hantverkarna i hyttan för att blåsa då prover och pröva och forma. Och till, väldigt ofta då, till måleriet. Eller till en gravur som vi har här. Eller till en någon som blästrar ett mönster. Det finns väldigt många olika fantastiskt duktiga hantverkare som är absolut nödvändiga. Så jag är en igångsättare av någonting som sen blir något för alla att göra. Att det jag har gjort är så uppskattat beror nog på att det är lätt att ta till sig för att det är lätt igenkännligt. Jag tror också att det är väldigt viktigt att man vet vem som har gjort det man tycker om eller vill ge bort. Eller det man ska ha hemma eller det man då köper. Jag tror faktiskt att det är väldigt mycket så att man vet att jag har gjort det där. Och då är det lite roligare kanske att köpa det. Och för mig är det väl... Ja, jag är nog en allkonstnär kan man säga. Personligt omtyckta av mig produkter varierar ju väldigt mycket med tiden. Men ändå, jag har väl några favoriter som jag faktiskt fortfarande tycker om. Och det är alltså de kommersiellt ännu gångbara serierna Caramba och Open Minds. För de är så påstående på något sätt. De lever sedan 1986 fortfarande sitt liv.